Så nu är vi i Helsingborg, Horsens Pony Youth Club. Vi ska ha en liten klinik här idag. Nelly här, idag är det klinikdag och jag är sjukt peppad. Det är verkligen kul att så många är här och kollar. Mitt namn är Pontus Hugosson. Många känner igen mig från TV då jag deltog i TV-programmet Bonus och fru förra hösten. Men värt att veta mer också att jag är fälttävlansryttare sedan tidigare. Och har ridit lite på ungdomslandslagsnivå och lite på svensk elitnivå och så. Alltid när man har... får den stora äran eller förtroendet att hålla en sån här klinik med yngre ryttare så är det ju viktigt att man berättar om och inspirerar och förklarar vad som är viktigt i deras ridning och deras handhavande med hästar. Så att jag ska försöka göra det så rent och snyggt och ändå försöka verkligen betona vilka grejer och vad de ska tänka på och ta med sig hem. Jag vill försöka ge inspiration framförallt, inte att man bara sitter och men det har jag gjort, utan så här, shit, det har jag gjort innan och att man verkligen är intresserad och vill se mer. Den här kliniken handlar mycket om att liksom inspirera och ge ungdomar någonting att liksom se fram emot och uppskatta så sätt. Och det kommer vara mycket grunder och annat som kan vara bra att ha med sig hem. Det jag skulle vilja ge vidare till unga så va, det är att inte göra det för svårt tänket just i sin träning och så va, utan liksom gör det enkelt och gör det noga och gör det så bra som möjligt. Då tror jag liksom slipa grunderna, de kan alltid bli bättre och det tar det längre.